Tjena, tjena! Veckans nyhetsklipp på gång. Nu är vi här vid bygget och kollar. Nu har panelen börjat komma upp. Här borta vid de här fyra fönstren här. Här innanför kommer det vara hästägarkafé där bilen, den gröna bilen står vid balkongen som ni ska sitta och titta på snabbjobben när de tränar på banorna här utanför. Panelerna kommer upp där borta, ska det gå ut tre stycken lösdrifter och ja, boxarna kommer här inom nästa vecka kommer och vi kommer börja sätta upp boxar och bygga på så tidsplanerna håller, inflytt i februari är absolut tänkt så. Ja, vad som har hänt i veckan, V7-dagen på Romme hade vi, jag går lite närmare, jag har fått mycket kritik för ljudet här på klippet men nu kanske det varit bättre. Nej då, kom. Ja. V7-dagen, vi hade 9 till start, 8 fick pengar och den som inte fick satt fast. Ingen direkt riktig framgång, men många hästar gick bra. Vi tar revansch på det. Sen var jag ner till Frankrike i onsdag så körde fort och grejer och jag kände på Apollon och kände att det kunde kunna bli någonting bra. Och det var det verkligen i torsdag. Vi går i Cancermer. Vi får nog gå ut här. Det är väldigt fart på byggarbetarna här. Vi får kan filma dem där borta så att... Här ligger de i och jobbar nu, så upp med panel och grejer. Ljudet, vi kliver bort här så har vi den här härliga vinterbilden i bakgrund istället. Apollon de Casiba, tjoff! Cancermer, han vann det största loppet som vi någonsin har vunnit i Frankrike. 67 500 euro på det viset. Frank Nivard körde ett kanonlopp med han. Riktigt skoj, det var många nöjda hästägare igår kväll som hörde av sig. Han är uppdelad i 6 delar och flera olika på vissa delar, så skithäftigt var det. Komma skall, Nick Julia var precis femma på Vincennes förresten. Komma skall imorgon, är det lugnt på söndag så har vi Rocky Winner ute i Prix de Belgique. De tre första går till Prix d'Amérique. Rocky såg häftig ut i jobbet när jag var nere och körde. Det ska lite tur till, kan det gå? På måndag gör Time Machine Vincennes debut. Var inte som bäst i Rom, men vi hoppas att han kommer bli bättre nu när vi kan rycka skorna på han. Fina fötter har han och så, men lite för dålig form för att kunna vara riktigt inne på seger. Valla onsdag vid Vittma och Cosmolite, det är väl det som händer. Annars är det full fart liksom och ja. Färnlund skulle ju vara här igen och V75-vinnare idag, men han hade inte tid. Han skulle till Valla vinna lopp och det gjorde han. Han höll det han lovade. Fred Kobra vann han med nyss på Solvalla, så han har vi inte fått någon vinnare utav. Så han kanske kan bjuda på några på Twitter. Eftersom han är strålande glad nu. Grattis till den. Och Oskar står bakom kameran. Han ska till Jägers imorgon och köra Capone, va? Ja, det stämmer. Men jag tror inte jag drar in så mycket deg som du har gjort den senaste veckan här med Apollon och grejer. Utan nej, jag försöker snå med mig en tredje, fjärde plats tror jag. Nej, ska du åka så långt för att se till att vinna? Har du någon annan vinnare och läst på något där nere? Nej, jag har inte kollat i V7. Nej, vi får se då. Men ni ska ha det bra. Vi njuter av Apollon och det som händer på bygget. Hos Team Westholm händer aldrig grejer. Nästa vecka får ni se ett nytt litet bygge vi håller på med. Ha det gott. Hej!